Vi ska samtala om boken Fosterland tillsammans med Dilsa Demirbergsten. Välkommen. Tack. Gratulerar Dilsa till en fantastisk bok och ett fantastiskt fint mottagande. Tack Martin. Den handlar om hur ni kommer till Sverige 1976. Och det första du lägger märke till är att det inte finns kulhål i vägskyltarna. Mm. Kan du berätta hur du kände? Vad är det för land du kommer till och vad upplevde du? Jag kommer ju från en liten lerby där det är handkraft som har byggt byn, men allt sköts med händerna, framförallt kvinnohänder. Mjölkning, hämta vatten ifrån brunn. Så kommer vi till Sverige och det är Sverige 1976, mitt i, alltså högst på topp i den svenska folkhemmets historia med rekordåret, och miljonprogrammet har precis avslutats. Och det var ju som att landa på Mars på många sätt. Du blev en ganska snabbt en ganska tuff tjej och du tog dig fram med hjälp av nävarna och din snabba mun. Det är väl fortfarande så, va? Kanske inte nävarna då. Men det var för dig inget dumt ställe egentligen, det här miljonprogrammet med de stora gårdarna, många barnen, grabbgängen. Ja, alltså livet är ju så att de har ju olika grundtoner. Och även om min kanske ibland kan, för mina kan framstå som med våld i hemmet, med en bortförlovning när jag var 14 år. Så det stora hela så har jag haft en ganska bra barndom. Jag har möjlighet, jag kom till Sverige 76, jag fick alla friheter, jag blev förnekad. Hade blivit förnekad som kurd i Turkiet, men också kvinna. Jag har begåvats med två föräldrar som har begått misstag, men faktiskt också bett om ursäkt för det. Och det har skapats möjligheter till försoning. Jag insåg nog ganska snabbt när jag började komma upp i 9, 10, 11 års åldern att min lycka var väldigt mycket byggd och relaterad till min mors olycka. För de friheter jag ville ha var hennes olycka. Det som jag ansåg vara gott och bra, det var nästan det motsatta för henne. Och vad var det för saker du ville ha då? Det var väldigt enkla saker. Det var att kunna få umgås med killar, få gå på bio, bestämma själv vad jag skulle ha för kläder. Ganska triviala saker nu om man tänker efter. Men då när man är ung så är ju det världen och livet. Men sen kommer brytningsskeden när mor förlovar bort mig när jag är 14 och jag bryter förlovningen. Så där börjar jag sparka hårt tillbaka. Kanske lite väl hårt. Men där någonstans händer också någonting där hon inser att det finns en gräns för hur mycket anspråk hon kan göra på min framtid. Vem jag ska gifta mig med och hur mitt liv ska se ut. Så som mor och far har kommit att bli så ifrågasätter de mycket av det de själva har gjort, men också bett om ursäkt. Men också för sin egen del försonas med Sverige och att det kan bli bra fast på ett annat sätt. Och jag kan känna också att det är någonting som inte gäller bara vissa invandrarfamiljer som har den här problematiken. Jag kan känna att jag skulle vilja säga det till Sverigedemokraterna också. Att det kan bli bra ändå, fast på ett annat sätt. Det är en väldigt ärlig och väldigt hård, men också uppfriskande och inspirerande berättelse du har skrivit. Och för er som ännu inte har läst Fosterland kan jag varmt rekommendera den. Tack Dilsa. Tack.